Jag har köpt sån här shot med vetegräs eller shot med ingefära. Och så har jag köpt varsin sheet mask. Ja. Som är de här nya, eller nya. Men de här trend, det kom från, om jag inte har helt fel, Ostasien i alla fall. Typ, Ostasien? Sydostasien menar jag, såklart. Hushållsostasien? Sydostasien. Ja, men det stasar av allting. Typ Sydkorea eller något sånt land. Typ. Kan vara Sydkorea, kan varit Vietnam, kan varit Prästostasien. Herrgårdsostasien. Prästostasien. Och då, då tänkte jag att vi kör lite Västerbotten. Flensostasien, det är väl det. Är något som har varit där. En doft av as igen. Så då börjar vi i rummet. Ja, vi ska njuta. Det är en doft av as i. Det sämsta köket. Igen. Då är det, ja, då är det hänt igen. Fan vad det stinker där. Nu tar vi varsin shot då. Av detta goa. Och så är det shotten först? Så skålar jag in er i denna spa-behandling som jag ska ge nu. Oh. I Ostasien. Ostasien. Han åker runt. Åh, oh, helvete vad gott det är. Det är en liten, en jävligt liten område i Ostasien. Där de sticks. Mm. Hundarna löper. Huvudstaden är chark. Ja. Ja. Jag har... Förlåt, jag är nog fan trött alltså. Nej. Fan, vilket underbart område.